God morgon till en ny jävla vlogg. Alltså äntligen. Och jag älskar att jag säger god morgon. Vet ni vad klockan är? Klockan är 11:58. Så den är verkligen liksom inte morgon längre. Men det var nu John vaknade, för jag tog morgonen idag. Så han sov verkligen ut. Så att nu kan jag äntligen gå åt sidan, slappna av och känna att jag överlevde ännu en morgon. Herregud. Men med det här sagt säger jag faktiskt välkommen till en ny jävla vlogg. Och idag får vi faktiskt se vad som händer. Vi kommer hitta på någonting kul, tänker jag. Ja, herregud. Vi har faktiskt barnvakt ikväll av våran otroliga Alice som bor här. Ivy älskar henne, det är typ Ivys kompis liksom. Men Alice är, jag tror hon är 20 och otrolig med Ivy. Så vi har faktiskt sagt att vi ska få vara borta 1,5 timme ikväll och gå och käka en god middag. Jag är så taggad. Vad säger du? Va? Din baddräkt? Ja. Vad är det med den då? Ska du gå och bada? Ska du? Med vem då? Bia. Ska du gå och bada med Bia? Va? Inte bada med pappa då? Jag badar med mamma. Vill du bada med mamma? Ja. Nej, visst är mamma din bästa kompis? Ja. Pappa. Nej, jag vet inte. Nej, vem är din bästa kompis då? Mamma. Ja, mamma. Inte pappa. Nej, inte pappa. Oj, nu ska John göra sin specialkaffe till mig. Vilken man, va? Förstår du? Alla män har sina fördelar. Och det här är en av dina talanger, va? Oj. Den här är faktiskt otrolig. När man inte har mjölkskummare så har man en bra hand. Man är stark, man har väl runkat med den. John, runkar du med höger eller vänster? Höger, pappa. Då vet vi alla det. Nu säger jag skål och välkommen till en ny jävla vlogg. Alltså nu får man verkligen passa sig från att inte svära alltså. För att hon börjar härma allt man säger. Så jag börjar snart göra som ni säger. Jag slutar snart att svära helt enkelt. Underbart att jag för en gång ska lyssna. Vad gott det var, Ivy. Du äter pasta och jag dricker kaffe. Toppen ju. Jag dricker kaffe. Men vet du, Ivy, den här kaffet det är vuxendricka. Han ska äta lunch nu. Som sagt, klockan är ju 12. Så det är verkligen inte frukost. Men för mig blir det för att man hinner liksom inte äta frukost om man har båda barnen själv liksom. Men Ivy, vet du, kaffe är för vuxna. Det kan inte du dricka. Okej. En gång. Då får du bara nudda med läpparna. Okej? Bara lite så. Oj. Ja, hur var det då? Ja, vad tyckte du? Jättegott. Tyckte det var jättegott? Oj, var det så gott? Jaha. Ja. Mamma. Oj, ja. Ser du något? Lukta pappa. Är det pappa och Jalen du filmar? Jaha, kan du filma mamma en gång då? Ska jag säga skål i kameran? Skål! Ja, men här i kameran. I kameran. Ser du mamma nu då? Här är ju mamma om du tittar upp från kameran. Där. Skål då. Skål. Oj, mamma. Oj. Oj. Ja. Oj. Ivy. Får man stå där uppe? Nej. Kolla Jay. Nu vill Jalen också upp där. Ja. Ska vi gå ner då kanske? Så att inte Jalen hoppar upp där också. Ska vi göra det? Ja. Försiktigt då. Nej, jag tror inte du ska hoppa, Ivy. Jag tror att du ska gå ner här på soffan. Bra. Din lilla busunge. Oj. Oj. Hörde du?
Får man stå där? Ja. Nej. Ja, men ungefär så här ser livet ut varje dag. Vi repeterar samma sak hela tiden, dagarna är ända. Vad säger du nu? Varje dag. Inte varje dag? Jo, ofta gör du samma sak varje dag. Fast att mamma säger att du inte får. Ivy, vart är du, Ivy? Nej men där är du ju. Ivy borta igen. Hallå, Ivy. Nej men där är du ju. Pappa, Ivy borta. Understa Ivy. Nej men, hallå där. Vilken tur att du kom fram. Hallå. Alltså John sa precis den finaste komplimangen han kan till mig. Han bara, Ivy har fått en sån busig och härlig personlighet. Eller vad sa du, älskling? Och busig och härlig personlighet. Jag bara, jag vet, hon är helt otrolig. John, vad sa du, John? Vill du säga vad du sa? Vill du säga vad du sa? Att hon är en kopia av mig. Det var den finaste komplimangen du kunde säga. Ja. Hallå! Ja, väldigt bra. Nu har jag snart dragit upp i kaffe och vi ska snart börja dagen. Jag ska bara leka lite till. Knack, knack, är det någon hemma? Är det någon hemma? Knack, knack, är det någon hemma? Ja, är det någon hemma? Vem är det som är hemma då? Ivy! Knack, knack, hallå! Ivy. Nej men nu är hon borta igen. Nej, men. Som sagt, samma grejer hela dagen är ända. Hallå! Hallå! Åh herregud. Det gäller att vara närvarande. Ja! Alltså vi alla skriker i det här hemmet. Herregud. Jag tycker det här är skit. Mamma! Ja, jag är fortfarande här. Knack, knack. Är det någon hemma? Får du gapa det största du kan? Bra. Oj, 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 vad många tänder du har, va? Det är tandtroll här inne. Ja. Ska mamma borsta bort dem? Det är många tandtroll som mamma måste borsta. Ivy. Får gapa jättestort nu. Jättestort måste du gapa. Du kan inte bara suga åt tandkrämen. Gapa. Det är tandtroll. Jag ser dem håller på och hoppar där inne. Oj, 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 oj. Och nu måste vi skynda oss för att nu hoppar tandtrollen hej vilt här inne i munnen. Eller hur? Ja, jättebra Ivy. Jättebra. En puss. Här. Oj, oj, oj. Nu går vi. Yay, nu går vi. Så där nu har jag vaknat till. Jag ska lägga lite serum i mitt hår som också behöver tvättas idag. Jag badade i poolen igår. Så att det är så stort och tovigt just nu. Men det är bra att lägga lite serum. Jag tänker att jag ska gå till poolen och bada igen och doppa håret. Så att det är ingen mening att tvätta det här nu. Utan jag gör det i eftermiddag, tänker jag. Vad säger du då? Okej. Ja. Herregud. Så där, nu sätter vi på oss bikini och sen går vi mot poolen. Är du taggad på att bada? Ivy. Hej då då. Ja, mamma. Va? Bada, bada, bada. Åh herregud. Ta det försiktigt Ivy. Får ta det lite lugnt. Då är i alla fall en krockkudde runt halsen. Om du störtar i asfalten så. Hålla. Japp, vi håller. Så mycket nu i händerna. Ska vi lägga oss här då Ivy? Ska vi lägga oss här? Ska vi göra det? Gud vad härligt. Vi är helt själva. Toppen. Hörru, baddräkten ska på. Snyggt Ivy. Är du redo? Går du nu? Vet du? Ska vi kanske ta den där ringen
och hålla i den istället och inte ha den runt halsen. Så. Vill du hoppa i? Vänta då. Får du hoppa till mamma? Okej. Redo? Och vad modig du är. Vad modig du är. Oj. Oj, nej men ringen åkt bort. Va? Oj, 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 oj. Ska vi simma själv? Nej men. Och hoppa. Oj. Vad ska vi kolla dig ja? Alltså nu är jag tillbaka från poolen och alltså det var så skönt. Alltså jag låg där nere i 2,5 timmar typ och jag somnade. Jag hann läsa lite i min bok och bara du vet så här, tog det jävligt lugnt. Och alla som sagt som är så snälla, de leker med Ivy så jag fick typ lite så här off-tid vilket kändes så skönt. Och John var inne med Jalen. Så att jag kunde för första gången på länge bara så här zona ut. Och det var så otroligt trevligt. Men nu ska jag i alla fall ta en dusch i vår utedusch där. Alltså fucking dröm. Men jag tänkte också bara flika in med det nu när jag faktiskt ska duscha. Att den här delen är faktiskt samarbete med Meds. Och tillsammans med Eden Minerals och Deodoc. För just nu med min kod KLA20 får ni 20% rabatt på Deodoc och Eden Minerals hos Meds. Och den här koden gäller nu till den 5 oktober. Jag tänker att jag länkar allt i beskrivningen. Där hittar ni all info om datum och så också och koden. Varför jag tar upp det här nu var bara för att jag sloppade in i duschen. Jag tänkte tvätta håret och allting. Och är det några produkter som har fått med mig i så många år så är det just Deodoc. Men innan jag går in på de produkterna från Deodoc så vill jag också bara säga det för er som inte kan känna till Meds. Men det hoppas jag att ni alla gör. Meds är ju ett riktigt bra apotek med riktigt bra produkter. Du kan verkligen hitta allt hos Meds. Om du tänker på att handla något nytt till dina barn, det finns garanterat. Du tänker på att handla något till din pojkvän, det finns garanterat. Du tänker på att skämma bort dig själv, ja men det finns. Det finns beauty, det finns hårvård, det finns smink, det finns allt hos Meds. Du tänker på att skämma bort din mamma, det finns. Din svärmor, det finns. Din kusin, det finns. Din pappa, det finns. Alltså jag säger bara det. Allting finns. Jaha, din hund också behöver någonting. Det finns också hos Meds, givetvis. Men nu ska vi då gå in på Deodoc och vilka produkter som verkligen hängt med mig i många år. Och framförallt de här två produkterna. Alltså dels den här rengöringsoljan som jag pratade om tidigare. Den är ju liksom gjord på bara så här naturliga oljor, broccoliolja, kokosolja. Allt för att liksom bibehålla fukten i din vulva. Och varför jag älskar den här rengöringsoljan är verkligen för liksom den bibehåller fukt. Alltså så att inte slemhinnorna känns torra, att det inte liksom blir sprickor utan du bibehåller en fukt och en bra balans. Och den här har hjälpt mig så mycket. Den här är också bra om man föredrar mer liksom tvålliknande. För det här är en intim tvål som jobbar på precis samma sätt. Liksom ska återfukta, behålla din pH-balans. Och liksom Deodoc är ju framtaget av läkare och gynekologer. Kvinnor vill jag också tillägga. Så de här vet ju vad de pratar om. Och jag kan verkligen säga att de här, hela varumärket men verkligen de här produkterna är verkligen 10 av 10 och de gör under för min vulva. Alltså jag har ju haft ganska mycket svamp och sånt innan. Och just att torra slemhinnor är det värsta jag vet. För det känns så obekvämt och det kan göra ont. Och framförallt när jag har typ ammat och så. Så jag liksom upplevt ibland att man kan bli torr och så. Men så länge jag har använt till exempel då den här duscholjan så tycker jag att den hjälper så mycket. Men de här två produkterna kommer tillsammans i ett set med även den här produkten. Det här är de här wipes, rengöringswipes. Och jag kan säga så här. När jag var singel, jag gick på dejter. Om man skulle på en dejt och man visste att så här, nu ska jag gå på dejt med en riktig jävla snygging. Då hade jag alltid de här i väskan. Och jag säger så här. Ni behöver inte ha med liksom ett helt paket. Utan ni har ju liksom självklart bara med er så här. Så kommer de i 2 pack.
Alltså det här är bästa lifehacket. Och de här intimservetterna innehåller ingen plast. Och de innehåller aloe vera och olivolja som verkligen ska återfukta huden. Så det är inga så intimservetter som torkar ut. Utan tvärtom skulle jag säga. De lämnar liksom din vulva behaglig om jag säger så. De här är liksom lifehack. Men också, du behöver inte vara singel. Jag menar inte bara så. Men till exempel när jag har flygit långt. Till exempel när vi har flygit till Thailand. Och, ni vet, man bara känner sig jävligt ofräsch. Tro mig, jag har använt med intimservetterna både för där de ska användas. Men också under armarna. För de doftar otroligt vill jag säga. Så jag har använt dem till liksom andra områden också. Men de är ju då för ditt intimområde givetvis. Men det här kommer då i ett set. Så att ni vet, de här två liksom duscholjorna och duschtvålen och tillsammans med de här intimservetterna. Men som jag också nämnde, det här nedslaget är även tillsammans med Eden Minerals. Och är det en produkt som jag har sett mycket liksom hype om och som jag kan förstå hypen om, så är det Eden Minerals setting spray. Den här setting sprayen har jag verkligen blivit hypad. Just för att den återfuktar men också att den får ditt smink att sitta på plats. Så jag kan säga Hanna som sminkar mig mycket, hon är min gud inom smink. Hon har använt den här och säger det också. Hon bara, nej men alltså den är alltså goals. För den gör verkligen att din makeup sitter så mycket mer. Och den ger också glow och inte liksom en matt finish. Så den ger en lyster och glowy effekt. Så jag verkligen älskar den här. Jag vet inte om ni tänkte på det. Men tidigare i den här vloggen när jag och Ivy var i badrummet så sprayade jag mig med den. För att den här är egentligen för att sätta liksom sminket. Det är ju en setting spray för din makeup. Men jag har faktiskt använt den här också bara för att känna mig glowy och lystrig. Men den är för att sätta din makeup, absolut. Och sen har de även en essens som heter Hydra Calm. Och det här är en essens som både ska lugna din hud, återfukta din hud och plampa din hud. Ja, men ni hör ju. Och essenser, ni vet ju hur ni gör. Jag tänker att jag ska göra det efter duschen så ni också får se. Men ni liksom klappar in den här med handflatorna. Toppen. Och Eden Minerals har ju så mycket. Men jag tänkte också bara visa två produkter som jag tycker är bra. Bland annat det här läppglanset som ger ett fint liksom skimmer. Och den här läpppennan som heter Harriet. Och den här Harriet är liksom en perfekt ton av liksom beigebrun rosa. Jag tänker att jag kan lägga på det sen innan vi går ut och käkar. Men först dusch. Glöm inte koden KLARA20 om ni vill handla något från Deodoc eller Eden Minerals just nu hos Meds alltså. All information som sagt hittar i beskrivningen. Nu tar vi en dusch. Åh herregud, åh herregud, åh herregud. Alltså förlåt. Jag vet inte om ni förstod vad som hände. Men alltså när vi står och duschar henne ute i duschen, då kan ju de som bor högst upp se oss. Det har typ inte hänt. Det har hänt en gång, du vet att så här, någon kvinna har sett mig eller du vet så här. Men då har jag liksom vinkat och bara olla. Alltså jag är så jävla obrydd om kroppar på det sättet. Så att för mig är det så jävla naturligt att vara naken. Du vet, för mig är det ingen big deal. Men nu, då var det vår trädgårdsmästare, han som jobbade i området, Antonio. Och han är ju här och dricker kaffe med John hela tiden. Ni vet, det känns som en sån här morfar. Förstår ni vad jag menar? Och så ser jag honom och han tittar upp och jag tittar upp och vi möter varandra med ögonen. Och jag har liksom stått och åmat mig lite framför kameran som en tönt. Och så ska jag stå där och möta hans blick med mina tuttar i vädret. Och så kände jag bara, min första reaktion var att ducka. Och så kände jag bara, så fort jag stängde av kameran så gjorde jag så här, hola Antonio. Och höll för då givetvis. För det blev också stelt. Och herregud. Jag vill bara radera den bilden från hans huvud som han har på mig just nu. Du vet, man bara så här, nej. Ni vet när man, det är samma känsla som när man inte vill att föräldrar ska veta att man har haft sex, ni vet. Min mamma och jag pratar ju om allt, men du vet så här, min pappa, jag vill att han fortfarande ska tro att jag var oskuld liksom. Men bara det att han vet nu att jag har haft sex 2 gånger för att jag har 2 barn. Får mig att få liksom, alltså pirr i min kropp. Även om vi pratar väldigt öppet med varandra så vill ju inte jag gå in på detaljer med pappa på det sättet. Och lite så känns det med Antonio. Och nu har Antonio sett hela paketet så att säga. Känns så där. Men. Nu är jag som sagt essensad och klar. Så jag såg när jag smörjer in mig, borstar mitt hår, föna håret. Jag kan nog inte styla håret på något sätt idag. Men föna det torrt i alla fall. Och sen kanske lägga lite smink då om vi ska ut och käka.
bara lite så här typ bas i alla fall. Så man känns lite fräsch. Det är så jävla drömmigt som sagt att vi har Alice som kan hjälpa oss med barnen här. Det betyder så mycket. Vi har ju aldrig någon hjälp annars. Om det inte är att mamma kommer upp eller liksom så. Men vi har ingen så här liksom till i vardagen. Och det tror jag är så jävla viktigt just för relationen. Alltså lite bättre, men alltså, som sagt inget slår ju en bra föning. För då blir verkligen håret så här silkeslent. Men nu fick jag i alla fall, det är lite bättre. Men jag har så jävla tjockt hår, alltså jag tror inte ni förstår. Jag har äntligen fått tillbaka min tjocklek, vilket gör mig så glad. Men nog om håret, nu lägger vi lite bas, alltså bara lite jämna ut och lite glowigt i huden. Så, nu är vi alla redo för middag. Jag tänkte också bara visa er, här har jag den här läppkombon. Det blir väldigt naturligt och fint och det blir väldigt fint gloss. Men som sagt, nu blev det bara en sån här mjukisklänning. Och nu ska vi alltså bort och käka lite sushi. Egentligen ingen fancy middag alls. Utan vi ska egentligen bara bort till ett ställe i San Pedro som har öppnat. Som heter Ishamochi. Jag vet inte, något sånt. De ska tydligen ha asgod sushi, så jag är så taggad på att testa. Det ligger bredvid den här Swedish Pizza Web. Så det är väldigt nära oss. Så det känns nice. Så jag åker dit. Alltså, känns inte det här overkligt att vi har barnvakt? Jo. Här är 2 slutna föräldrar. Helt. Vi orkar inte ens prata med varandra längre. Jo. Du har inget att säga med. Det känns overkligt att vi har barnvakt. Vad inspirerande samtal. Ser något du? Barnet Bea sitter där bak också. Hej! Hon har blivit internationell där också. Kul. Men det här är det värsta. När man är så här slut som vi är just nu med sömnen. Det blir verkligen liksom att när man väl får tid över. Typ när barnen har somnat. Eller som till exempel nu när man får barnvakt. Man har typ ingen ork över. Alltså istället för att hämta energi av varandra så är man så tömd att man har inget att ge typ. Eller känner inte du så? Eller? Jo, alltså jag känner mig helt mentalt. Och jag är introvert också, så det blir ännu mer. Men det är så jävla jobbigt när det blir så. Jag vet inte hur man ska tänka för er som känner lite samma. Hur ska man tänka i ett sånt här läge? För att där kan jag bli lite så här. Man vill ju hålla ihop relationen samtidigt. Och umgås och liksom njuta av varandras sällskap. Hur blir det? Alltså hur blir det? Vad gör du? Snapchat. Vilken ick. Jag såg liksom i kameran när du satt så här. Herregud. Nej men jag vet inte så här, hur håller man ihop då relationen för att man fortfarande liksom ska ha tid att umgås och få njuta av varandras sällskap jobb. Så att man inte liksom tappar bort varandra. Nej, man måste ju fortsätta ja, men sådana här som barnvakt som man kan gå ut och käka och sådana grejer. Jo men vi är helt slut. Kommer vi ens prata med varandra? Jo, såklart. Jo då, det här ska bli mysigt. Jag tänker också att jag nästan ska ta en drink eller ett glas vin. Ett glas vin ska jag ta. Det ska jag önska unna dig. Unna dig helt. Var det jag och Bea som beställde in en hel flaska vin till Klara? Det tyckte jag var en bra idé. Efter solen och den här dagen så kommer vi bara däcka. Ja. Risk finns ju att man redan däckar efter ett glas. Hur går det att få lite is? Ja, absolut. Det vill jag gärna ha. Skål. Men det är jo. Gud. Alltså wow. Så gott. Men du blir knullad den. Men gud, nu filmade jag. Jag tänkte komma på. Klara. Gud, jag åkte förbi en jättesnygg bil och Bea. Det finns inget hon tycker är så sexigt som bilar. Så det var därför jag bara ville bli knullad i bilen. Men gud, jag vill bli knullad därifrån. Helt okej för min smak. Eller för min del. Skål. When you got a delivery address. Oj, vad gott det här var. You order? Vad jättegott. Det är så att jag ska ut efter det här.
Syns vi går i flipflop och en mjukisklänning. Det är väldigt synd. Bara en sån sak. Det är väl ändå. Herregud, varför lovade vi Hanna att vi skulle gå ut och gå klockan 8? Eller snarare, varför gick vi vidare igår och tog drinkar? Ja, det var ditt påhitt. Ja, det var mitt påhitt, absolut. Det kommer ingen. Alltså jag kan säga så här. Vi skulle ju bara ta en middag, som ni vet. Antonio. Åh, söt. Han som mina bröst igår. Varför det? Åh, söt han är. Ja, när jag stod där uppe och duschade. Hur kunde han se det? Där nerifrån? Ja, för han var ju längre bort på gatan där. Så vi möttes i ögonkontakt. Och min första reaktion var att jag duckade. Och sen kände jag, det kan jag ju inte heller göra. Nej. Jag måste ju då säga olla som vanligt. Behålla det som vanligt och låtsas som att toppen är på. Typ så. Ja. Men i alla fall, vi skulle bara ta en enkel liten middag igår. Men det slutade ju med att jag och Bea blev ju liksom så jävla taggade efter den där vinflaskan på middagen. Så vi gick vidare och drack drinkar. När kom vi hem? Kanske runt... Var det 2:30? 3? Nej, var den så mycket? Jag tror typ det. 2:30 kanske, ja. Och vi kom inte i säng, så vi berättade det. Nej. Och sen går jag, för att jag ska ju då få sova enskilt tänkte jag så här. John tog barnen i natt, för att John gick inte med ut. Så han tog barnen, John drack ju inte, det var ju bara jag och Bea. Så John åkte hem till barnen. Och jag och Bea då gick vidare. Och sen skulle jag sova i eget rum. Vi hade precis liksom, du hade precis somnat. Ja, till min podd. Exakt, och jag låg där inne fridfullt i mitt rum tills jag hör liksom i örat lite diffus, så hör jag det här dun, dun, dun. Tänk att någon hoppar på en studsmatta, det blir en frekvensljud liksom. Och jag bara, fan är frågan om? Så jag sätter mig med ficklampan så här i mitt kolsvarta rum och bara, det är en fucking gräshoppa du vet borta vid huvudet. Och du tror att jag ljuger. För jag så, och vad gör jag klar då? Jag bara hör någon så här stampa in till mig. Öppnar och jag bara, vad har hänt nu? Jag bara, jag måste få sova här. Nej, det var en gräshoppa. Så jag går in i ett rum och hittar ingen gräshoppa. Men den var nej, borta. Den har ju hoppat iväg. Ja. Nej, dun. Ja. Men jag vill också bara säga att först hoppade den. Och så då tittade jag bara, det är en gräshoppa. Okej, men jag tror jag fick ner den på golvet igen. Som att den liksom, du vet, åkte ner från sängen. Och sen plötsligt, fan i helvetet, så hoppar den upp på pannan. Och sen hoppar därifrån. Och då hänger den på gardinen när jag går till Beas rum. Men sen är den självklart borta då när Bea ska kolla. Men så jag sov i Beas rum. Och Bea vet inte jag vad hon har gjort i natt. Hon har levt över, för hon har drömt någonting. Så hon hoppar på mig. Så jag liksom är såhär, vad fan är frågan om? Jag är såhär, flytta ut Bea. Ja, herregud. Men nu är vi på väg för att möta upp Hanna Friberg och vi ska gå våran trevliga hike. Det är det här jag älskar med Marbella. Alltså det här låter så jävla svennigt alltså. Men du vet att man har sina vanliga vänner här. Och då tänker folk bara såhär, men var kvar i Sverige då och flytta till Spanien om du ändå liksom vill hänga med dina vanliga vänner. Jo, för att jag vill inte flytta från Sverige för att inte ha mina vänner. Nej. Jag vill ju ha exakt mitt liv, bara att det är lite mer kvalitet för att så lite oftare här. Det är typ så. Ja. Och det är det man älskar med Marbella. Vi har ju drömlivet här. Ja, vi har ett drömliv här. Alltså ni som bor och ja. Jag tycker också det. Gud, jag har lock för öronen. Nu har jag blivit så här förkyld igen att jag använder Neseril så mycket, vilket inte är bra. Nej, du kommer bli beroende av det. Jag har ju blivit det nu. Så nu är jag så liksom förkyld så att jag får lock. Inte bra. Ja. Nu åker vi och möter upp Hanna och går en trevlig hike. Välkommen till dag 2. Just det, den sitter ihop. Ja, den sitter ihop. Vi gick vidare och tog drink. Ja, för vi hade lovat till att gå klockan 8. Vilken otrolig frukost. Det här brödet är sinnessjukt. Ja, nu ska jag smaka det. Vi har en till för alla. Så nu har vi alltså ätit frukost efter den här otroliga hajken. Och nu ska vi dra ner till poolen alldeles strax. Men jag tänkte att jag passar på att säga hej då. Vi hörs om en liten stund.
eller om en liten stund, om några dagar snarare. Och sen är jag så jävla taggad för om 2 veckor åker vi till Korea. Alltså jag är så fucking taggad. Det ska bli så kul. Men jag ska berätta allt om den här resan, kanske i nästa vlogg då. Men så taggad i alla fall. Men vi är bara här nu i en vecka till och ikväll kommer min pappa hit, så B åker hem. Pappa och hans fru Agneta, hennes dotter Mia och Mias dotter Selma kommer hit. Så det ska bli jättekul. Så vi kommer ha fullt hus nu i några dagar. Men vi hörs några dagar och sen hörs vi från Stockholm. Ciao!